allihopa till idag och att det är så jättemånga som verkligen är med oss idag. Vi är över 100 personer. Så att det var därför Jennifer var tvungen att stänga av mikrofonen. Hon stängde av min också utan att jag uppmärksammade det. Liselott Eriksson heter jag, ordförande för Blodcancerförbundet sedan 2015. Idag har Jennifer ordnat så att Cecilie Blimark, vd, kommer att prata om myelom och vad som händer inom det området. Vilket vi alla tycker är jättespännande. Ja, ska jag presentera mig själv kanske? Gör det du, jag tror att du gör det bäst. Jag är ju sedan 20 år myelomläkare på Sahlgrenska universitetssjukhuset. Och där leder jag myelomteamet sedan många år. Och där är vi speciellt inriktade på myelom, så jag har en egen myelommottagning där. Jag delar min tid mellan myelomregistret och myelomforskning och att ta hand om patienter. Så jag leder också det svenska myelomregistret. Så det är väldigt kul att få bli inbjuden hit och få tala till er idag. Och jag kan väl börja med att dela mina bilder, eller? Mm. Ja. Kommer åt. När det gäller frågor så, som sagt, jag tar jättegärna emot frågor om det är någon, särskilt under race, om det är någon som inte förstår vad jag har menat eller skriver. Eller efteråt, om ni har några specifika frågor så kan vi ha en diskussion efteråt. Det vore jättekul. Då borde ni se mina bilder nu. Ja. Så myelom. Jag vet inte hur många av er som har myelom eller som har haft med myelom att göra. Men för alla de som inte känner till vad myelom är så ska jag inleda med att förklara lite grann om myelom. Och även förklara att myelom har väldigt många olika förlopp. Men det är en kronisk blodsjukdom som har skov och återfall. Men det är väldigt mycket inom diagnostiken och behandlingen som har förändrats genom åren som jag har arbetat med myelom, och det vill jag säga lite grann om. Och även överlevnad i myelom har förändrats, och den är väldigt kopplad till hur gammal man är när man får sjukdomen och hur man svarar på den behandlingen som vi ger. Så myelom är ju grekiska och betyder egentligen, myelo är ordet för benmärg och om är ordet för knöl. Så att myelom betyder att man har knölar i benmärgen. Och de här knölarna, benmärgen är ju ungefär det som ni ser i rött här på gubben Petter här på höger sida. Kan ni se honom? Det produceras ju benmärg inuti skelettdelarna i kroppen, och framförallt inuti kotorna, inuti bäckenet, i de långa rörbenen och även uppe i kalotten. Och vid myelom så blir det klonal expansion av specifika benmärgsceller. Det vill säga så att det blir knölbildning där de delar sig ohämmat i benmärgen och griper över på skelettet, kan man säga. Och vilka celler är det handlar om? Det är de här plasmacellerna. Och det är en B-lymfocyt, alltså en vit blodkropp, som egentligen har till uppgift att producera antikroppar när vi blir sjuka. Myelom är en sjukdom, hur ska vi gå tillbaka hit? Myelom är en sjukdom som kan drabba väldigt många olika organ. Och en ett klassiskt myelomfall, det är en man eller en kvinna som har gått med ont i ryggen ganska länge och kanske varit på vårdcentralen och fått uppmätt en sänka som är lite förhöjd. Kanske har man, vissa har lite lågt blodvärde när de kommer till oss och andra har lite granna påverkan på njurfunktionen. Vanligt är att man är trött och kanske har man gått ner i vikt också.
Hälften av patienterna är över 70 år när de får diagnosen. Det här är ju bilder från myelomregistret i Sverige där du kan se att det är lite vanligare hos män. Det ser man här nere till höger också. Det är lite fler som får myelom av männen än av kvinnorna. Och det är framförallt här i de yngre kategorierna, alltså under 70 år, att det är en övervikt av män. Här ser man också att det är en ganska stabil nyinsjuknande av myelom. Det säger att detta är ingen cancersjukdom som ökar, utan den ökar inte när man jämför med åldersstandardiserad incidens, säger man då. Och den är ungefär på 6,8 per 100 000. Alltså det vill säga att det är någonstans mellan 600 och 700 nya fall per år i Sverige. Men lite flera män. Däremot så är det ändå så att det blir fler myelompatienter. Och det är ju alltså inte för att det är flera egentligen per ålder som är insjuknad, men det är för att det är flera som lever med sjukdomen. Om ni förstår skillnaden. Det vill säga att prevalensen ökar. Och det har flera olika orsaker. Det är flera äldre i Sverige idag. Och det betyder att det är flera som kan få myelom. Och dessutom så har man lyckats väldigt bra med att förlänga överlevnaden i sjukdomen, vilket betyder att det är flera som lever med myelomsjukdomen i flera år. Och i många år. Och en sak till är ju att vi hittar nu och behandlar fler patienter tidigare än vi gjorde förr. Vi har helt enkelt bättre diagnostik och högre vakenhet inför att hitta myelompatienter. Och allt detta sammantaget gör att här på höger sida så kan ni se att andelen ändå ökar, andelen patienter som lever med sjukdomen. Och här har ni sett en ökning från 1980 och på 30 år, en tredubbling av antal män och en fyrdubbling av antal kvinnor som lever med sjukdomen. Och detta är jätteviktigt budskap till de beslutsfattare som ska ta hand om myelompatienter och andra blodsjukdomar som har ungefär liknande utveckling med många antal äldre som har sjukdomen. Så det här är sådana saker som vi i myelomregistret försöker att kommunicera till exempel mot myndigheterna. Så lite grann mer om myelomsjukdomen då. Jag nämnde att det är plasmacellerna som egentligen då blir sjuka i myelom. Plasmaceller är alltså en antikroppsbildande cell som utgör egentligen mindre än 10% av cellerna i benmärgen. Mindre än 1% menar jag i vanliga fall. Och de ska ju då bilda antikroppar när man blir förkylda eller har någon annan sjukdom av infektionsart då. Men när myelom uppstår, då blir den här plasmacellen canceromvandlad. Och det vill säga att de här delar sig ohämmad och bildar knölar i benmärgen. Och deras produkt, det som de canceromvandlade myelomceller producerar, det är i stort sett bara en enda antikropp. På grund av att det här är en klon som uppstår av en enda cell. Så i vanliga fall så producerar en myelomcell eller myelomcellerna alla möjliga sorters antikroppar mot förkylning och herpes och vad det nu än måste ha mött under ditt livsförlopp så att säga. Medan en myelomcell, den kan bara producera en sorts antikropp. Och det är så vi känner igen sjukdomen när vi tar blodprov och vi tar det provet som heter serum elferes och mäter antikropparna i blodet. Så vi ser då när vi gör skelettundersökningar att det bildas knölar av de här plasmacellerna som är tumöromvandlade. Och det tränger undan den normala blodproduktionen, så det är ganska vanligt att man får lågt antal andra blodkroppar. Till exempel lågt antal röda blodkroppar, och då får man ju blodbrist till exempel. Och de här monoklonala antikropparna kallar vi det då.
det kallas för M-komponent. Om ni har hört eran doktor kanske säga M-komponent, så betyder det egentligen att de menar då de antikropparna som har producerats av den här klonen och inte av de andra. De här är ju, kan ge upphov till skada på andra organ, skelettet och njurar, och det ska jag prata lite mer om nu. Så att de här plasmacellerna ser ut så här och har en kärna som ligger ganska åt sidan i cytoplasmat, och alla de här vita okklusionerna här är antikroppar som är producerade, och det är en del egentligen av det vanliga immunsystemet då. Och i vanliga fall så har vi det som vi kallar för en polyklonal respons, det vill säga att det produceras många typer antikroppar beroende på vilket del av immunsvaret man är i. Och så ska det vara. Men när det är M-komponent, då bildas det bara en sort. Och en antikropp ser ut så här egentligen. Den har två tunga kedjor och två lätta kedjor. Och vi kan känna igen en monoklonal antikropp, för de har bara en specifik då, till exempel lambda-kedjor, och en specifik tung kedja. Så att de är väldigt lika och då lätta att känna igen om man tar blodprov. Sammanfattningsvis då, så är myelomcellen egentligen då onormala plasmaceller som bildas ohämmat och producerar bara en specifik antikropp, och den har ingen bra effekt mot infektioner. Men den kan utgöra en så stor del av mängden proteiner i blodet så att den kan ställa till det. I vanliga fall när vi tittar på immunsvaret eller fraktionerar proteinerna i blodet, så lägger man då, det här är en vanlig serumelfores som man gjorde förr i tiden med gelelektrofores, där man la helt enkelt en elektrisk gradient och lät proteinerna vandra längs den här gradienten. Då hittar man de som var tyngst, de vandrade längst. Så till exempel albumin var den största spiken här. Så finns det lite andra, så gammaglobuliner, det har ni kanske hört om, det är det man tog när man skulle till Mallorca förr i tiden. Det är ju alltså antikroppar. Det vanliga antikroppssvaret är så här liten, den här lilla pucken bara. Medan när man har myelom så har man en jättestor spike på gammaglobulinerna. Det här är en väldigt klassiskt svar på serumelfores, grafiskt framställd då som en M-spike under gammaglobulinsvaret. Och det kallar vi för M-komponenter då. Så sammanfattningsvis så ställer man diagnosen myelom då, dels så måste man hitta de här plasmacellerna, att det ska vara mer än 1%, och för att ställa diagnos så kräver man att det är över 10% plasmaceller. Det är ju alldeles för mycket, och det uppfattar vi då som en klonal expansion bara på grund av mängden egentligen. Men vi gör också datortomografi oftast, och då kan man se urgröpningar av skelettet som är orsakade av myelomsjukdomen. Och så gör vi den här elektroforesen, det gör vi både på blodet och urinen då. Och då ser man då, man kan kvantifiera hur mycket de här antikropparna, hur stor M-komponenten säger vi då. Och man kan mäta både en hel antikropp och även delar av antikropp, det ska jag prata lite mer om. Andra blodprover som vi tar är såklart, hur ser det ut med de andra blodkropparna? Är det några som är för låga på grund av förträngningseffekt till exempel? Eller är det så att det har påverkat njurarna, kalket i blodet? Och vi tar också lite specifika markörer för prognosen. Oj. Det har kommit... Jag är emellan med en fråga här. Ja, varsågod. Jag såg här i chatten att om att då, nu kanske du kommer in på det sen, men om att inte alla har M-komponent. Nej, det stämmer. Kommer du gå in på det mer eller? Nej, inte så mycket, utan det är ett specialfall. Jag tänker om man då, liksom, ja, om man, hur gör man då? Eller hur kan man då avgöra om sjukdomen kommer tillbaka? Ja, det här är en jättebra fråga. För nu kommer jag precis in på det som heter fria lätta kedjor. Det är nämligen så att vissa som är sjuka myelomceller, de producerar ingen hel M-komponent som ni ser här till vänster i orange och gult, utan de producerar bara de här delarna som kallas för lätta kedjor. Och nu har vi ju börjat att ta det i blodet, och vi gör det, och vi har alltid tagit det i urinen, men nu så kan man oftast se en viss nivå av fria lätta kedjor, även hos de patienter som inte har M-komponent, men de har
åtminstone några 100 milligram fria lätta kedjor oftast. Och det kallas för FLC, Free Light Chain, i serum. Så det är ett nytt prov som har introducerats de senaste åren. Och efter vi introducerade det så kan vi oftast 90-95% av alla patienter hitta någon form av klonal lätt kedja. Antingen som fri lätt kedja i serum eller i urinen. Det var den. Och sen gör vi ju också sådana här molekylärgenetiska undersökningar numera, där vi tar ut, förut så tittar man ju i en vanlig banding på cytogenetiska, hela det, kromosomuppsättningen på myelomceller, men det var så väldigt svårt att få dem i delning, så myelomceller är mycket, mycket lättare att hitta olika fel på kromosomerna om man märker in olika fel och sen lägger dem i det som vi kallar för fluorescens in situ hybridisering. Och då behöver man inte vara i delning, och de kan vi då se om just den här patienten har på sin myelomcell ett kromosomfel till exempel som leder till ökad risk för återfall. Och det finns några sådana kromosomfel som vi kan leta efter. Det är också som en nyhet kan man säga, och som kommer mer och mer, är att förr så tog man bara vanlig slätröntgen och av långa rörben och kotpelar och skalle och thorax, men nu gör man lågdos CT helkropp istället. Och det som också kommer längre fram, det är att göra en magnetkameraundersökning eller PET som är en isotopundersökning som är mer dynamisk och som ser mer på omsättning av, PET ser på omsättning av glukos i kroppen. Så det är det mycket cancerceller i ett område så kan man se det, att det lyser. Och MR är väldigt bra på att se om man har knölar som inte bara är i skelettet men också i mjukdelarna. Så det här är sådana radiologiska undersökningar som blivit mer och mer vanliga, som man också kan göra undervejs. Men det som är standard i Sverige idag är att man ska göra lågdoset och helkropp vid diagnosen. När det gäller symptom så nämnde jag att skelettvärk var vanligt. Och nedsatt immunförsvar är inte helt ovanligt heller. Det är en klassiker att en patient kanske har haft en allvarlig pneumoni, kanske en sån pneumokockpneumoni, eller en väldigt svår influensa som har lett till sjukhusinläggning förut för att de kommer till oss och blir diagnostiserade med myelom. Och då är det ju oftast att man har brist på den normala antikroppsproduktionen, för hela produktionsapparaten är upptagen med att producera den här monoklonala komponenten. Man kan också se lågt blodvärde. Ofta har patienterna HB kring 100 som är en måttlig anemi, säger vi då. Då är det gärna en förträngningseffekt i benmärgen. Och det kan ju ge väldigt ospecifika symptom. Om detta är det enda symptomet så kan de ju gärna utredas länge och väl på vårdcentralen först för trötthet och så, innan man egentligen tänker tanken att ta en serumelferes, som är det provet som oftast avslöjar myelom då. Högt kalk kan man få, och det kan ju ge muskelsvaghet och uttorkning och även psykiska besvär. Och finns som egentligen är många cancersjukdomar har gemensamt, och blir inte specifikt för myelom. Samma är ju njursvikt. De här lätta kedjorna är ju proteiner som kan sätta sig fast i njuren och ge upphov till olika njursvikt och njurskador. Polyneuropati, det är inte så väldigt vanligt, men ibland kan patienterna samtidigt som de får myelomdiagnos berätta att de har haft en domningskänsla, kuddkänsla i fötterna. Ungefär 15% har inga symptom överhuvudtaget, utan det upptäcks mer och mindre via en sänkautredning eller slumpen. När vi tittade på 4000 patienter från registret så såg vi att det var ungefär hälften av patienterna som hade lågt blodvärde. Och ungefär 20% hade nedsatt njurfunktion vid diagnosen, och några
färre hade kalk i blodet när de fick diagnosen. Däremot så var det väldigt vanligt att man hade antingen såna här urgröpningar i skelettet eller kotkompressioner, sånt som man får också när man har osteoporos, som ger upphov till skelettverk då. Man såg också att i Sverige så är så mycket som 24% av patienterna 80 år eller äldre när de får diagnosen. Och vi såg att hos den kategorin patienter som var yngre än 65 år vid diagnos, där var det lite fler män. Framförallt då i den ålderskategorin. När man utreder myelom så har man nu sedan några år gjort något som heter standardiserad vårdförlopp. Det vill säga att symptom fångas upp av primärvård eller andra specialiteter och utreds där. Men så får man då, har vi gjort ett sätt med fynd och symptom som ska leda till misstanke om myelom. Och det här, har man hittat en så kallad välgrundad misstanke, så ska man fylla i remissen standardiserad vårdförlopp för myelom och skicka den till oss. Så gör vi hela det här utredningsblocket på patienterna. Och det inkluderar både blodprover, helkropps lågdos CT och benmärgsprov. Och vi har ju sagt då att man ska ha maximalt 15 dagar från remissen skrevs på vårdcentralen till patienten har fått sin diagnos och sitter tillsammans med läkaren och beslutar om behandling. Samtidigt så har vi sagt att det ska gå maximalt 20 dagar till patienterna får starta sin behandling. Och faktiskt har detta har vi kunnat visa att på de patienter som hamnar i myelomregistret, alltså som de facto råkar ha myelom i de här i det här förloppet, så klarar vi väldigt mycket de här dagarna. Så att det att sätta ett mål tror jag är väldigt viktigt för att kunna nå det. Förut hade vi inga såna här krav på oss, men vi tycker att det har speedat upp utredningen ganska mycket det här. Det finns ju 15% som inte ska ha behandling. Så då för dem är det ju att det gäller 15 dagar till diagnos då och beslut om vad man ska göra. Ja, innan jag går över till det som handlar om behandling så kan jag gärna ta, om det dykt upp några frågor, det passar bra nu. Ja, nej, inte någon. Vi har lite frågor som har kommit in, men de passar inte in riktigt här tror jag. Nej. För då går jag över till det som handlar om behandlingar. För att det har ju skett väldigt mycket de sista 10 åren på myelom. Cecilia, får jag bara stoppa dig lite grann? När du var på det här standardiserade vårdförloppet, när du säger 15 dagar till diagnos. Innebär det 15 dagar från och med att du har blivit remitterad till hematologen? Ja. Ja. Så det är från remissen skrivs till man har fått sin diagnos och har verkligen blivit meddelad diagnosen också. Mm. Så det är behandlingsbeslutet som är 15 dagar. Kan ni se någonting hur lång tid det tar innan alltså man blir remitterad till hematologen också? Är det någonting som ni har kontroll över? Nej. Det är någonting man ska fråga de som sitter på standardiserade vårdförlopp data snarare. Ja. För vi på myelomregistret mäter ju... nej, vi har faktiskt inte några data på det. Det som jag kan säga från mitt kliniska vardag är ju att det finns något som heter doctors delay. Och att myelompatienter i många fall hamnar i ett utredningsskede där man kan vandra mellan ortoped till kirurg till allmänläkare på grund av att symptomen är diffusa från början. Och det här är ett problem och det är ju väldigt lätt för mig som sitter liksom i ändan av utredningen och säga ja men så här borde man gjort. Men det är ju faktiskt så att väldigt, väldigt många som kommer till ortopeden har ju ont i ryggen. Väldigt, väldigt få av dem har ju såklart myelom. Men jag brukar säga till medicinstudenterna att har patienten återkommit
gång efter annan och är väldigt svår att smärtlindra, då är det ett konstfel att inte ta en serumelfores. Och det är inget prov man egentligen tar på vårdcentralen, så det är standard. Men sänka utredning är det standard. Och patient som har, vad jag brukar säga, en triad av skelettverk, lågt HB och en påverkad njurfunktion, så brukar jag säga till medicinstudenten att det ska ringa en klocka. Då är det myelom till motsatsen är bevisat. Men du pekar på något väldigt viktigt där. För jag får höra, jag får träffa många patienter som har fått andra diagnoser, fibromyalgi och osteoporos och så. Det är ju såklart väldigt tragiskt. Men jag kan inte bedöma exakt hur många de är till din fråga. Nej, för det vi får höra lite grann, det är ju just det här att man kan vandra runt ett bra tag innan man hamnar hos hematologen. Inom primärvården, och att de inte heller, det ringer inte en riktig klocka där heller. Och då har ju, tycker jag, arbetet med standardiserade vårdförlopp, där vi har tagit fram en hel rad med misstänkta symptom och fynd som ska leda till myelom, eller tanken på myelom, tycker jag har faktiskt, vi har varit ute och undervisat alla vårdcentralläkare, åtminstone lokalt där vi är, och just jag tycker det har faktiskt landat. Men det finns väldigt många sådana här vårdförlopp att förhålla sig till för en primärvårdsläkare, såklart, så att det är bara att inse också att vi i myelomregistret, vi måste vara duktiga på att kommunicera att en del patienter har väldigt väldigt som diffusa symptom från början, och det kan vara svårt då, och då ska man ju, ja, man ska utreda väldigt brett. För det kan ju vara svårt om man bara har viktnedgång och trötthet till exempel, att veta exakt vad det är. Några andra sådana frågor? Så... Ja, det har kommit in ett gäng här. Vi kan väl... Ja, först är en fråga om skillnad. Är det någon skillnad på multipelt myelom och myelom? Nej, det är det inte. Kan man ha vissa symptom även om myelomet inte är aktivt, alltså när man är i remission, exempel trötthet eller lätt att få infektioner? Båda de två skulle jag säga kan förekomma även om man har en sjukdom som är under kontroll. Och det tredje är väl också smärta. För att det är väldigt viktigt att veta att ett myelomskelett som är påverkad av myelomsjukdomen, även om sjukdomen är under kontroll, så kan skadorna vara kvar. Det vill säga den kotan som har gått sönder. Vi lyckas ju stoppa progressen, alltså den klonala expansionen i kotan och växten i kotan. Däremot det hålet som blir kvar, det utsätts ju för en daglig påverkan av gravitationen. Och det vi ser är att under det första året, även om de har fått framgångsrik behandling, så är det många som, där kotorna rasar ihop. Och då kan man bli väldigt orolig, för man tänker, oj, nu har sjukdomen kommit tillbaka. Men då är det faktiskt så att det är gravitationen som har jobbat på en kota som har väldigt dålig hållfasthet. Och många kommer tillbaka efter ett år och har blivit några centimeter kortare faktiskt. Okej. Ökar risken på något sätt om man saknar mjälte? Har jag fått fråga om också. Risken för myelom? Eller? Ja. Vi vet ju att de som saknar mjälte har ökad risk för infektioner. Men jag har inte läst någonstans att man ökar risk för myelom. Nej, okej. Det framgick inte riktigt. Kanske får komma tillbaka. Och sen har jag, om M-komponenten är noll men det finns en lätt förhöjning av lambda-kedjorna, behöver behandling sättas in? Ja, det kan det ju vara så. Det beror på lite granna. Och det går inte att säga exakt vilken nivå man ska sätta in behandling, utan det är väldigt så att varje patient är unik. Jag brukar säga det till mina patienter att jag följer kanske varje månad eller varannan månad det här provet. Och så länge den här ökningen är väldigt kontinuerlig, alltså visar på en graf som är väldigt svag lutning,
Men om lutningen plötsligt stiger upp och blir mer exponentiell, alltså att den stiger rakt upp till himlen. Och det kan hända att det bryter av liksom och plötsligt ändrar karaktär. Det är ett sånt, då ska man inte bry sig om nivån nästan, utan då tänker man sig att här är det nu många myelomceller som expanderar. För det är ju det här talar om för oss, så att andelen celler nog sannolikt också är ökad. Det vi mäter är ju cellernas produktion, alltså en surrogatmarkör. Sen har jag då, hur illa är det med övervikt vid myelom? Ja, alltså jag har läst också, det man kan läsa på nätet och så, att det är övervikt och finns en viss överrisk för myelom. Jag har inte sett det i några vetenskapliga studier, så jag vet inte riktigt var det kommer ifrån. Mm. Det som vi ser är att de som har väldigt grav övervikt har ju ännu högre risk för infektioner. Och infektioner är någonting som tyvärr myelompatienterna har med sig, dels genom sin sjukdom men också genom behandlingen. Så att det skulle vara väldigt bra om man försöker, om man vet att man har myelom, att man försöker att hålla en normalvikt och försöker att sluta röka. För det är en annan sån här extra risk som man inte behöver, risk för infektion som man inte behöver just när man har myelom. Jag tar en sista, sen har vi fått lite covid-relaterade frågor. De tänkte att vi kan vänta lite mer så får du berätta vidare. Nu ska vi se, just det, innebär det nu påvisat, innebär det att det nu påvisat att dagens snabba upptäckt och diagnos med påbörjad behandling leder till förlängd överlevnad? Alltså jag tänkte, ja, alltså det där kan vara lite svårt att bevisa, men vi kan säga att det finns väldigt många indicier på det. Det som jag vill stödja mig till är ju då att när vi tittar på stadieindelning av myelom, där finns det något som heter ESS-stadium, grad 1, 2 och 3. Jag har inte hunnit gå in på det nu, men det är någonting som vi vet är, vi vet att stadium 3 är mer allvarligt än stadium 1. Och de som har många sådana här, jag nämnde ju alla de här symptomen och fynden man kan ha, njursvikt, avancerade skelettförändringar, lågt blodvärde, lågt albumin och så. Har man väldigt många av de här förändringarna så har studier visat att då har man en lite lägre överlevnad. Det vi ser då när vi diagnostiserar tidigare är ju att ISS-graden hos de patienterna är lägre. Och det vill säga att de har i teorin en bättre prognos än de som har avancerat stadie. Så att ja, jag tror att det finns indicier som tyder på det. Och det kommer ju komma så långt framgent. Jag kommer att komma till det när det gäller behandling. Att vi kommer att börja behandla det som kallas för asymptomatisk myelom längre fram. Det pågår än så länge mest studier på det. Så i Sverige finns det ingen sån, och inte i Europa heller, någon sån behandlingsindikation på dem. De 15% som inte har några fynd eller symptom med diagnosen. Men det är ju ändå så att det är väldigt svårt att gå och vänta på någonting som kanske kommer. Och där finns det en hel del riskfaktorer för dem. Om de har det, hög risk för att insjukna i det som vi kallar för symptomatisk myelom, det vill säga myelom som kräver behandling. De ska kanske ha behandling i framtiden. Jag kommer tillbaka till det. Ja, då får du fortsätta lite så tar vi fler frågor längre fram då. Jättebra. Ja, jag tänkte vi skulle gå igenom några begrepp som vi läkare slänger oss med, som det kan vara bra att börja försöka reda ut. Vi vill ju att alla patienter ska bli så friska som möjligt av vår behandling. Men vi brukar ju säga att man går i det som kallas för remission. Och dels så säger vi att myelomsjukdomen per definition inte är helt, alltså inte anses vara botbar, utan vi säger att den går i en remission. Och den bästa sortens remission, det är ju då en som är komplett remission, det vill säga att du har ingen synbar sjukdom i blodet eller benmärgsprovet. Så vi kan inte se längre att du har myelom när vi utreder dig. Och så att vi använder det här begreppet remission för att gradera responsen på den behandlingen du har fått. Så det finns något som heter partiell remission, då har 50% av M-komponenten försvunnit och så vidare och så vidare. Very good partial remission, det är 90% nedgång i M-komponenten. Det används ju väldigt mycket i studier,
Men väldigt många läkare pratar om det här med att det är remission då, så att det är kanske bra att veta. Sen så pratar vi också om progress och relaps. Och egentligen det vi menar då, det är ju att sjukdomen har återfallit, alltså att du har fått ett nytt skov. Och jag har illustrerat det här med den här lilla illustrationen, att ni vet ju att smoldering myeloma heter det, smoldering multiple myeloma på engelska, eller asymptomatisk myelom. Det är ungefär 15% som har det innan de, som, av de som vi hittar som har myelom. Sen är det något som heter MGUS. Det är ett förstadie där man bara har den här M-komponenten men ingenting annat. Och den ska vara mindre än 30 gram per liter. Man får inte ha 10% plasmaceller som är myelomdiagnos. Det kallas för MGUS, monoklonal gammopati av uncertain significance. Det vill säga, man vet inte hur allvarligt det är för just dig. Bara 1 av 100 går över till myelom varje år. Så det är ganska få. Och det här är ett tillstånd som ökar med åldern. Och vi säger att minst 3, kanske 5% av 70-åringarna har det här MGUS. Och de screenas ju överhuvudtaget inte för myelom varje år eller så. Utan hittar man MGUS så följer man patienten bara med blodprover och stiger M-komponenten. Eller du får tecken till myelom, så hermeteras den åter till hematologerna. Så vi tänker oss då att man kan få behandling när man är i ett sånt här aktivt skov. Behandla ner sjukdomen och då kan man hamna i det som heter remission. Då. Den kan vara mer och mindre lyckad, det vill säga att man kanske har gått ner till 50% M-komponent eller 100% så man inte ser M-komponent. Då kallar vi det för komplett remission. Ligger sjukdomen kvar, alltså att du har kanske 4 gram per liter kvar eller någonting, och det fortsätter så här i ett år, då har vi det som vi kallar för platåfas. Då är sjukdomen helt i ro. Det kan vara så att du har behandlats ner tillbaks till det här förstadiet som vi tror alla egentligen har från början. Och de cellerna ställer nog inte till så mycket oreda och njursvikt och så. Så det ska inte vara så väldigt farligt att ligga kvar i en väldigt låg nivå. Börjar det däremot att stiga igen så kallar vi det för relaps eller återfall. Eller progress om det inte har varit nere i noll då. Sen så kallar vi första linjens behandling, det är den första behandlingen. Och det kan omfatta både förbehandling och efterbehandling och så. Alltihopa kallar vi för första linjen. Och andra linjen och senare linjen, det är det som vi kallar då när du har återfallit igen. Så du får andra behandlingsomgången. Och efter det andra återfallet så får du tredje behandlingsomgången. Det kallas för tredje linjens behandling. Så pratar vi då. Okej. Och jag ville bara inleda med att säga någonting om när vi ska starta behandling. För det är ju, det som är så problematiskt, särskilt för de som får diagnosen asymptomatisk myelom, så tycker man liksom, kan jag inte få behandling med en gång? Jag vill inte gå och vänta på någon njursvikt. Och då är det så att för dem så har man ju räknat på detta förstås. Och det finns ju en väldigt stor andel som inte alls behöver behandlas. Och de ska ju såklart inte få cellgifter och sådant. Utan de ska man bara följa. Så att när man ska starta behandling, det är ju framförallt när vi ser någon form av organskada, när det redan finns någon påverkan på njurar eller skelettet. Eller om vi ser att M-komponenten efter första behandlingen börjar stiga väldigt snabbt till exempel. Eller att blodvärdet sjunker. Det kan vara sådana saker som gör att vi måste starta. Och det här asymptomatisk myelom, ungefär 15% har det från början då. Och då är det så att risken att utveckla behandlingskrävande sjukdom, det är cirka 10% bara per år, första 5 åren. Det är klart, vi kan ju inte behandla 90% i onödan. Utan vi vet också det att har man inte utvecklat det på 5 år så blir risken snarare mer sån som den är vid MGUS. Och där vet vi att det är ungefär 1 på 100 bara som insjuknar per år. Men det finns ju då för de patienterna som har fått diagnosen asymptomatisk myelom, så följer vi dem. Och det görs oftast då på hematologkliniken. Och då finns det några riskfaktorer för att utveckla behandlingskrävande myelom som gör att man följer dem mer och mindre sällan. Har man till exempel en väldigt hög M-komponent eller en M-komponent som stiger väldigt snabbt eller väldigt
stiger från en hög nivå, eller vi tror att vi vet ju nu att har man över 100 i kvot mellan kappa och lambda-kedjor eller lambda- och kappa-kedjor, beroende på vad som är högst, så kan man snabbt bli behandlingskrävande. Samma är det om man har väldigt mycket plasmaceller i benmärgsprovet. Vi vet att gränsen för myelom är 10%, men har man över 60% vid diagnos så har man ett behandlingskrävande myelom, trots att man inte har några andra förändringar. Och när ska man avstå eller vänta? Jo, det är ju såklart om man är väldigt, väldigt sjuk i annat. Eller har en akut infektion. Eller har låga blodvärden som gör att vi måste kanske avvakta. Sätta in någon spruta för att få upp blodvärdena. Eller så. Så det här är sådana saker som gör att vi kan vänta lite. Behöva vänta mellan behandlingar eller så. Och det finns ju några situationer där man absolut inte kan vänta. Och på myelom så handlar ju det om till exempel då akut njursvikt eller om man får en knöl som växer in i spinalkanalen. Vid svår smärta så spelar det ingen roll hur du mår annars. Vi måste ju såklart göra någonting. Och höga kalkvärden, sa jag, det var en svår komplikation som man gör att man måste göra någonting snabbt. Och målet för behandlingen kan vara väldigt olika beroende på hur gammal man är. Är man 95 år och är dement så kanske det är så att vi först och främst vill reversera symptomen och patienten ska inte ha ont. Men vi vill inte ge så mycket behandling att vi ger väldigt dålig livskvalitet. För förväntad överlevnad för en 95-åring är kanske inte så lång. Men vi vill kanske att den ska återfå den funktionsnivå som personen hade och bevara livskvaliteten. Är det en yngre patient så har man såklart alla de här andra målen. Återgå till arbete, lång överlevnad. Och uppnå samma fysiska nivå som du hade innan. Så vi har väldigt många äldre patienter som gör att vi måste hela tiden ha hela bilden framför oss. Och jag har ett viktigt behandlingsråd till er. Det är att ni ska delta i kliniska studier när ni får chansen. För att vi är inte tillräckligt bra på att behandla myelom ännu. Vi måste bli bättre och det måste vi ta er hjälp. Och det är också ett sätt att få tillgång till de nyaste läkemedlen som ju måste studeras i studier innan de blir frigivna. Och då kan man vara med och etablera en ny standard för morgondagens patienter. Vi har flera olika sorters behandling. Det finns målinriktad behandling som går mot specifikt på myelomcellerna. Några immunmodellerande behandling som stimulerar immunsystemet till att ha ihjäl myelomceller och rena cellgiftsbehandlingar och andra behandlingar och lite kort immunterapier som är på väg nu då. Det som är vanlig målinriktad behandling med myelom som fokuserar på att specifika egenskaper som just myelomcellen har, som till exempel här blockerar proteinavfallskvarnen i myelomcellen och leder till celldöd, det är ju de här som kallas för proteasominhibitorer. Det är bortezomib, Velcade, det är en spruta man får under huden i magen, carfilzomib och Ninlaro. Velcade är det vanligaste. Det var det som ledde till att man fick Nobelpriset i kemi 2004. Och det stänger av proteinavfallskvarnen i cellen och cellen dör. Och kortison hjälper till att förstärka effekten. Man kan kombinera det med många olika sorter behandlingar. Och det vanligaste biverkan är att man kan få en smärtsam neuropati som vi är lite oroliga för. Kanske inte första och andra cykeln, men lite längre ut i behandlingen. Här efter Velcade så kom Kyprolis. Det är en irreversibel avstängare av den här avfallskvarnen. Och är således anses vara något mer potent och ges framförallt i återfallssituationen. Den har viss hjärtbiverkansprofil som gör att vi är lite försiktiga med de allra äldsta patienterna. Det som också har kommit nu senare år, det som kallas för monoklonala antikroppar. Och då letar, det här är alltså antikroppar som riktar sig mot ett speciellt antigen som finns på cellens yta, myelomcellens yta. Till exempel daratumumab riktar sig mot en antigen som heter CD38. Och så får den immuncellerna attackera den och tar hjälp av T-celler till det.
Det finns två godkända i Sverige. Det är egentligen tre, men det är de här som rekommenderas att ge, det är daratumumab och isatuximab. Det ena ges både vid första linjens behandling för yngre och det andra ges bara vid återfall. Den vanligaste, den som kom först, det är den som kallas för daratumumab. Och den ges, det är en spruta som ges en gång i veckan under huden. Först 8 veckor en gång i veckan, sen är det varannan vecka och sen en gång i månaden. Och med kortison samma dag som du får det. Och du kan få det både före högdosbehandling och efteråt när du har återfallit tillsammans med Velcade till exempel. De vanligaste biverkningarna är, ja, infusionsreaktionen har nästan försvunnit efter vi börjar ge det rätt in i under huden. Men däremot så finns det en del som får lunginflammation och andra infektioner. En annan väldigt vanlig grupp, det är det som vi kallar för immunomodulerande behandling. Och det är ju alltså läkemedel som använder kroppens egna immunsystem för att bekämpa myelomcellerna. Så den förstärker de egna cancerbekämpande immuncellerna och hjälper dem att attackera myelomcellerna och döda myelomceller. Det finns tre godkända medel. Thalidomid som är det gamla neurosedynet och det som är mest vanligt i bruk i Sverige idag, det är Revlimid och Immunoid som används mer i återfallssituationen. Det är alla tabletter. Och Revlimid är jämfört med thalidomid väldigt mycket mer potent och används tillsammans med kortison eller andra medel och har en hel del biverkningar som man måste vara medveten om. Har också med sig det här som neurosedynet hade med fosterskadorna, men framförallt är det en risk för proppar som gör att man måste stoppa blodtunnande medicin. Har man njursvikt så är det en risk att man kan förstärka njursvikten, så då försöker man ge pomalidomid istället. Thalidomid är ju en tablett som framför allt har en problem med perifer neuropati. Så att ger man det i över ett år så har väldigt många fått en irreversibel domningskänsla i fötterna och kanske också i fingrarna. Här finns också en risk för tromboser. Men det är i övrigt ganska enkel behandling med tabletter. Samma är med Immunovid, men den är så pass mycket mer potent att den ger mycket mer påverkan på blodbilden faktiskt. Men kan också ges för njursvikt som jag sa. Väldigt kort, kemoterapi. Där finns ju de vanliga som jag hållit på att ge sedan 60-talet, melfalan och cyklofosfamid. Det tillhör gruppen alkylerare och det ger skada på cellens arvsanlag, och men det ger också en hel del andra biverkningar, framförallt påverkan på magtarmkanalen och slemhinnorna, och i benmärgen skadar det också friska benmärgsceller, så således får man påverkan på alla blodcellerna och risk för infektioner. Bendamustin, den är lite släkt med alkylerare men har en snällare biverkningsprofil, inte använt så mycket längre. Men används ibland i återfallssituationen. Och kortison används nästan i alla olika sorters kurer. Och det är för att det förstärker effekten av de flesta behandlingarna. Och det kan ges både som dexametason-tablett, betapred, det finns ju både som intravenöst och tabletter. Deltison kanske ni har hört om. Det finns en hel del biverkningar med kortison som är bra att känna till. Det är inte alla som tål kortison lika bra. Många får problem med att de har svårt att sova eller att de blir extremt trötta dagarna efter man har fått kortisoner. Och det finns en viss överrisk för både diabetes och infektioner här, så att det är väldigt viktigt att diskutera det med doktorn om det är så att man inte tål kortison. Det går mycket väl att reducera dosen. Det här högdosbehandling med stamcellsstöd, det är ju alltså en alkylerare som ges i stark dos. Som leder till en vårdtid på 2 till 3 veckor. Innan dess så får man då 3 till 6 inledande cellgiftskurer. I Sverige är vanligt att ge 4 stycken. Oftast sådana här V plus R plus D till exempel. Velcade plus Revlimid plus kortison.
Och man har ju förstått det att det är ganska bra att få så bra svar på sjukdomen redan innan man gör högdosbehandlingen. Varför man har gjort mer och mer intensiva såna här förkurer. Och förut gav vi mycket VCD. Nu är det vanligt i Sverige att ge Velcade-Revlimid och kortison. Och det som nyss är godkänt förra året, det är Velcade-Thalidomid och kortison plus Daratumumab. Och man brukar ge kanske 4 sådana här kurer med 3 veckors mellanrum. Sen ger man en skördekur, där ligger man inne ett dygn på sjukhus oftast. Och tar ut perifera stamceller efter 5-6 dagar när man har kommit tillbaka i vita blodkroppar. Och där ligger man i en sån här aferesmaskin och proceduren är helt poliklinisk. Och så läggs man in och får det här starka cellgiftet, ligger inne i 2-3 veckor. Och kommer tillbaka till polikliniken och får ett par års underhållsbehandling. Eller kanske till progress. Och då är det gärna Revlimid. Så här är de kurerna som är godkända i det vårdprogrammet som vi har nu. VTD Dara kom förra året. Många är lite tveksamma till att gå tillbaka till Thalidomid efter att ha gett VRD till väldigt många patienter och tycker att det fungerar bra. Hos äldre då, de allra flesta är 2/3 är ju 65 år eller äldre och då ger man gärna 6-8 kurer eller kurer till progress. Och till progress det betyder att sjukdomen återkommer då. Vanligt är ju att ge kanske MPV, har varit vanligt tidigare, eller VRD. Eller så ger man bara Revlimid och kortison eller VCD. Lite beroende på hur bra form patienten är i vilken ålder. Lite kort om skelettstärkande är fortfarande vanligt att ge en gång i månaden de första 2 åren. Solendronat är det som är vanligt i Sverige idag. Har man njursvikt så brukar man ge denosumab. Och det förebygger nya skelettskador men det är ju inte så att det reverserar de skador som har blivit innan du hann få diagnosen. Jag vill bara påminna att det finns några akutfall som gäller med myelom. Oftast är det så att det är inte på dagen du behöver starta behandling. Däremot så är det ju några riskfynd och symptom som man måste ha uppmärksam på. Det är de som får akuta infektioner, de som har så allvarlig njursvikt att de behöver dialys och akut kalkvärde där man kan komma in med förvirring där man inte förstår riktigt varför patienten är förvirrad. Och väldigt, väldigt oturligt om man får en knöl som växer precis så att det blir tryck på den stora ryggmärgsnerverna som leder till förlamning. Då. Det här är sådana tillstånd som där det är bråttom, där man inte kan vänta 2 eller 3 dagar med att starta behandling på myelom, utan man måste starta omedelbart. Helst inom 24 timmar och fått diagnosen och så. Jag ska bara säga väldigt kort om några andra biverkningar och komplikationer. Och infektionsrisker är något som alla myelompatienter har med sig. Och det är ju ofta på grund av att man får cellgifter och får låga vita blodkroppar och blir mer och mindre infektionskänslig. Då finns det några saker man kan göra. Man kan ge ett benmärgsstimulerande spruta som kallas för GCSF. Man kan vaccinera. Och då brukar vi efter den här högdosbehandlingen så brukar vi återvaccinera både mot hemofilus och difteri och tetanus men även årligt ska patienterna ta influensavaccin och man kanske tar pneumokock någonstans var 5:e år. Patienter med KOL och andra riskfaktorer kanske måste ha förebyggande antibiotika hemma. Luftvägsinfektioner är det vanligaste risken. Och när man kommer in på akuten med infektion och har myelom eller kommer till vårdcentralen så ska man ju säga att man har myelom. För man kanske behöver lite bredare antibiotika än bara vanlig kovapenin. När det gäller njursvikt, det är ungefär 20% som får det diagnos och kanske så mycket som 50% någon gång under sjukdomens gång. Då är det väldigt viktigt att veta att det är bra att dricka väldigt mycket. Och att man behöver snabb behandling om man har en akut njursvikt. Alltså då kan behandling mot grundsjukdomen ta bort hela njursvikten. Samma med högt kalkvärde i blodet. Då ska man ha vätska. Man ska få kortison. Det kan löna sig att ge bisfosfonat som är de här skelettstärkande medicinerna. Det hjälper också mot det höga kalkvärdet. Och så är det
behandling mot grundsjukdomen är kanske det som hjälper lika fort. Ett par ord bara, smärtbehandling. Väldigt många patienter med myelom har smärta, inte minst i början av sjukdomen. Man måste vara beredd att man kanske behöver ta morfinpreparat. Och man brukar kombinera det med paracetamol, alltså vanlig Alvedon. Gärna så kombinerar man långverkande morfin med kortverkande preparat. Sen har man efter till exempel välke fått neuropati eller om man har haft en bältros och fått det som vi kallar för herpes zoster neuropati, så ska man ha specifik behandling mot neuropatisk smärta. Det är viktigt att veta att det är inte samma sak som de här, utan man måste då ha specifika medel mot nervsmärtor. Det går också att ge, om man inte kan ge någonting annat så kan man oftast alltid stråla mot en, för exempel en kota som har gått sönder och man har väldigt ont. Jag ska inte gå vidare med det. När det gäller behandlingen mot återfall i sjukdomen så skulle jag kunna prata hela kvällen. Det som är viktigt att veta är att vi har väldigt mycket till buds nu. Det finns några riskfaktorer för snabbt återfall som man måste vara medveten om. Det är om man till exempel har svarat ganska dåligt på första behandlingen. Alltså återfall inom ett år, då är risken att det kommer ett återfall ganska snabbt efter det också. Det är viktigt också att tänka sig att om man har behövt bryta behandlingen, att man, då ökar man också sin risk för återfall. Sen finns det några specifika kromosomförändringar som man måste veta om kan ge högre risk för återfall. Och vi har ju nu börjat ge de patienterna lite extra och annan behandling. Så principen är att har man svarat väldigt bra på första behandlingen så finns det mycket, mycket som talar för att man kan upprepa den behandlingen. Men man måste tänka på vilka biverkningar man fick. Men har man fått väldigt snabbt återfall så behöver man kanske byta helt den behandlingsgruppen och gå in med andra medel och ofta kombinera flera medel samtidigt. Men det är väldigt hoppfullt i myelom nu för tiden, för det är väldigt många nya behandlingar på väg in. Och vi har väldigt mycket att erbjuda patienter med upprepade återfall. Och jag har bara listat upp några av de här alla. Och det som kommer, och jag vet att nästa vecka kommer Höret Nahi prata om detta. Immunterapier och cellterapier som kommer vid myelom och alla andra cancergrupper nu. Ska man få tillgång till dem så måste man vara beredd att delta i kliniska studier. För det är ju där de kommer i första hand nu. Det finns inga godkända i Sverige, varken CAR-T eller bispecifika antikroppar just nu. Så sammanfattningsvis, det har kommit väldigt många olika nya läkemedel. Standard är att man ger thalidomid, Velcade eller Revlimid och eventuellt andra tredje generationen av de här plus antikroppar. Kanske är det så att myelom inte längre är en ej botbar sjukdom. Kanske har den första myelompatienten blivit diagnostiserad som vi kan bota i framtiden. Vi i myelomregistret sitter bara på historiska data. Så när man går in och läser på nätet om myelom så är det viktigt att komma ihåg detta. Det är historiska data. Så det finns nu behandlingsstudier för de som har asymptomatiska myelom och det är mycket möjligt att det är där vi ska slå till innan det har blivit för mycket fel på kromosomerna i myelomcellerna. Det har kommit så här mycket droger bara de sista 10 åren. Och det är på många på väg in. Så vi har ju nu lärt oss att vi ska intensifiera myelombehandling. Och vi ser att patienterna tål mer och mer. Och man ska förlänga behandlingen kanske till progress. Och vi har förhöjt gränsen för högdosbehandling till biologisk ålder 70 år. Och det här nya diagnostiken och kategoriseringen av tumören gör att vi kan också personifiera behandlingen på ett annat sätt. Dessutom så kartlägger vi patienten mycket mer för att kunna individualisera behandlingen nu. Och vi ser för oss en myelompatient mer som en funktion av alla dessa olika funktionsnivåerna innan vi räknar ut vad de ska ha. Så det finns många orsaker till att vi nu ser förbättrad överlevnad i myelom. En är att få fler och bättre läkemedel. Men jag tror också det att
Vi har nu en högre ambition i behandling av äldre eftersom äldre har mycket bättre allmäntillstånd. Den bättre diagnosen gör att vi kan behandla tidigare stadier vid diagnosen. Och inte minst så ser man minskad tidig död och minskad död på grund av sena komplikationer. Då vi ser att vi har lättare att behandla både njursvikt och infektioner och biverkningar nu än tidigare. Jag vill avsluta med en liten framtidsspaning. Det här är någonting som vi håller på att utveckla i myelomregistret nu som jag hoppas att kan bli verklighet inom kort. Där vi vill ha en grafisk översikt över alla behandlingar som en patient har fått. Och denna grafiska översikten kan patienten förhoppningsvis komma åt genom 1177 och sitt login. Och kan diskutera vid patientmöte. Där ska det finnas vad, när man startar behandling, hur det har gått, illustrerat med olika, sätt, olika utvärderingar. Hur har M-komponenten rört sig och så vidare upp och ner. Och kanske också vad vi hoppas på är att man som patient också kan mäla in sin livskvalitet som kan hamna här i olika tidpunkter. Beroende på hur man mår så kan man prata om det som är allvarligt just nu. Är det tröttheten eller är det njursviktsproblematiken eller vad är det som är viktigast att prata om? Och vi kan lägga in vilka biverkningar som har uppstått så att läkaren kan få ett beslutsstöd när man ska besluta om nästa behandling på ett helt annat sätt. Så det här hoppas jag att vi kan tillsammans arbeta för att alla regioner inför som både läkare och patienter kan komma åt. Ja, det var det jag hade. Tack snälla. Jag tänkte passa på här för jag vet att det här med covid och vaccinationen är ju en väldigt aktuell fråga. Och lite grann, om du kunde kort bara beskriva varför man som myelompatient inte kanske får det skyddet som alla får utav vaccinationen. Vad kan du bara berätta lite grann? Just det. Jag har ju gjort en kort introduktion i början där jag pratade om monoklonala antikroppar och polyklonalt svar. Och det är så här att när man producerar antikroppar som vanlig plasmacell då, man har ju vanliga plasmaceller, man har ju inte bara maligna celler även om man har myelom. Och de här vanliga plasmacellerna då, de producerar ju det polyklonala svaret, alltså det som ska svara på till exempel förkylning, det ska svara upp och producera antikroppar om du får ett vaccin och så. Men risken är att när man har för få av de här friska plasmacellerna, deras produktion, så har du alltså totala produktionsapparaten för att få ett vaccinsvar är något lägre helt enkelt. Så att risken är att de säger ju i studierna nu att Pfizer är det 94% svar och så. För en myelompatient kan inte räkna med riktigt att det är 94%. Därför att det är en patient som har 100% friska plasmaceller. Och så är det nog inte. Och en annan sak som man ska veta är att jag tittar ju väldigt mycket på seromyeloforeser hos patienter som är i stabil sjukdom. Det vill säga de har gjort sin högdosbehandling. De har kanske en tablett underhållsbehandling. Men även hos de patienterna som inte har någon pågående progress eller aktivt myelom. Även där tar det väldigt lång tid för det polyklonala svaret att återhämta sig. För då räknar maskinen ut hur många sådana här polyklonala antikroppar har den här patienten sammanräknat från alla sina plasmaceller. Och det svaret är ofta, det kan ta upp till ett år efter genomgången stamcellstransplantation tills det här polyklonala svaret normaliseras. Sen är det ju några som får lika bra svar som en vanlig människa, en vanlig icke-patient. Så att det går inte att säga på rak arm att alla myelompatienter har dåligt svar. Det blir fel. Och det är heller ingenting som, någonting som är standard att mäta på varje enskild patient. Men det är kanske bra att ha som en regel att veta. Så teoretiskt sett så kan det vara så att man kanske kan
tänka sig att jag har nog kanske lite mindre chans att komma upp i de här 80-90%. Kanske jag har lite lägre. Så att man får hålla sig så. Det vill säga att även om jag har fått 2 sprutor vaccin, så kanske inte jag är 100% skyddad eller 90% skyddad som alla andra. Jag måste kanske vara lite mer försiktig. Våra patienter är alltid försiktiga, skulle jag säga. Även utan covid så har ju vi patienterna är ju väldigt, väldigt försiktiga när de rör sig ute. Så att, jag tycker att våra patienter är rätt och välinformerade om den här infektionsrisken med eller utan covid. Jag tänker... det är någonting som jag vet Folkhälsomyndigheten funderar på, är om immunsupprimerade patienter ska ha 3 sprutor. Mm. Och det är kanske någonting som man kan fundera kring tillsammans med de experterna som kan mest om det. För jag är inte som en vaccinexpert, men teoretiskt sett så skulle det kanske vara bättre med 3 sprutor för vissa patienter. Men man kommer inte kunna ha möjlighet att testas hur mycket man har fått. Nej, inte standard. Som jag har inte hört att det ska ske någonstans. Att när det gäller covid så har ju vi vanliga doktorer nästan ingenting att säga till om. Det är ju liksom regionen bestämmer allt. Så vi har ju inte fått, veta vem som ska vaccinera eller vem som ska. Det är alltid skött väldigt centralt ifrån. Så jag har heller inte haft möjlighet att skriva generella intyg att jag tycker att just min patient ska ha se eller så snabbt och så, för att det har inte påverkat någonting tydligen. De har bestämt sig, så här är det. Däremot så kan ju såklart Blodcancerförbundet slå sig ihop med andra förbund som representerar immunsupprimerade och prata med expertisen. Det är inte omöjligt att det går att hjälpas åt. Så. Vi har ju från Blodcancerförbundet gjort 2 stycken skrivelser till Folkhälsomyndigheten och vi har inte fått svar överhuvudtaget. Ja, jag har sett det. Och ja, jag har sett att Svensk förening för hematologi också har gjort en skrivelse. Men ja, det känns lite tråkigt att vi inte får något svar ens en gång faktiskt. Mm. Men, ja, så är det. Jag tänker, vi har fått lite frågor här. Jag undrar lite det här med att få då, att vara i remission och så vidare. Det är ju mycket specifika frågor naturligtvis, och det, vi kanske inte kan gå in på det. Vad har vi här då till exempel? En annan fråga tidigare och det var kring mutationer, Cecilia. Kan du säga någonting om det? Ja, det finns ju några så kallade högrisk aberrationer. Det är inte bara mutationer, utan det är också, vi kallar det för translokationer när 2 kromosomben har bytt plats. Och det finns några sådana translokationer som är förbundet med högre risk för att få återfall. Och få risk för död, kan man säga, tidig död. Och då tittar man ju på hur det har gått för de patienter som hade den här kromosomaberrationen mot alla andra, och så sett att det gick lite sämre för dem. Och det finns några som såna här translokationer som heter 414, 1416, 1420. Då har alltså ett ben på kromosomet 14 bytt plats med ett benet på kromosom 20, 16 eller 14. Det som är bra med den moderna behandlingen, till exempel de som får Velcade, kan känna att de, där är det så att Velcade och andra sådana här proteasominhibitorer påverkar den risken i positiv riktning, det vill säga att den kan ta bort lite av den dåliga risken. Så det gäller att vi har nu anpassat lite granna i vårdprogrammet hur vi behandlar de som har till exempel 414. Det finns också en annan deletion, 17p heter den, där man alltså tappat lite grann av benet på kromosom 17. Och de har också lite grann överrisk, och där är det också specifik behandling. Vi har till exempel skrivit in i vårdprogrammet att vi vill ge de yngre patienterna kanske inte bara en högdosbehandling, men 2 efter varann. Och möjligtvis är det så att de ska ha inte bara ett underhålls
drag kanske om i framtiden kommer få två. Sen är det ju så att många av de här högriskmutationerna, det är lurigt för de går ofta väldigt fort ner i en fin remission första året. Men de återfaller sen lite snabbare än alla andra. Så det att mäta en bra remission hos dem är inte liksom allt. Så det vi ska göra i framtiden, det är ju att följa inte bara hur det går i elföresen, alltså om M-komponenten har försvunnit, utan vi tittar ännu mer finfördelt om det finns någon, vi kallar det för minimal residual disease. Och det kan man mäta på två olika sätt. Antingen med det som heter flow cytometry, att man skickar cellerna genom en laserstråle. Och så tittar man, finns det sådana här ytantigener som är förbundet med 17P eller de här förändringarna. Det andra är att man gör något som heter next generation sequencing. Och då sekvenserar man och så letar man efter precis förändringar som är förbundet med de här högrisk. Och det här är på forskningsstadiet ännu. Vi har inte skrivit in det i vårdprogrammet för att studierna har inte kommit så långt eftersom vi vet inte vad vi ska göra med svaret. Det vill säga att vi vet att de som har MRD-positivitet, där går det lite granna sämre. Men vi vet alltså inte om det hjälper att hälla på någon annan drog eller så. Så de studierna väntar vi på. Och när de kommer så återstår det att se om det är någonting vi kan göra. Det här är också förbundet med väldigt stora kostnader att göra en sån här undersökning som heter MRD. Jag hörde häromdagen att det kostar ungefär 30 000 att göra det en gång. Men om det ska i framtiden leda till att vissa patienter ska ha längre behandling, andra kan sluta, så kan man kanske i slutändan ändå spara pengar. Så det blir lite mer finfördelt, nyanserat, hur man ser på det här med remission då. En tredje ben att stå på när det gäller remission, det är ju att man kanske ska göra PET i framtiden. Det vill säga att man gör en dynamisk röntgenundersökning och ser om det lyser några ställen som tidigare har lyst eller om det har försvunnit. Och det är lite finare än att upprepa CT:n som gjordes tidigare. Jag fick en fråga också här, eller vi fick i chatten, att om det finns det några studier som visar att stress leder till försämring i sjukdomen eller ökad risk för återfall? Nej, en sån studie har jag aldrig sett. Nej. Och här var också någon fråga om man har varit i remission länge och aldrig fått någon liksom, efterbehandling. Är det liksom någon idé? Och varför får man vissa liksom... Ja, det där är ju en bra fråga för att vi har ju inte riktigt vetat hur vi ska göra. Det infördes ju för några år sedan att man skulle börja ge alla som har gjort högdosbehandling revlimidunderhåll. Eller någon annan underhållsbehandling kanske, om man har högrisk. Men vi har ju patienter som har gått jättebra för och som inte har återinsjuknat fast det har gått kanske 8-10 år. Och vi har inte kallat in alla dem, det har vi inte gjort. De verkar ha en väldigt god risksjukdom. Men man kan ju tycka lite olika om det, hur etiskt det är egentligen, för att de får ju inte ta del av någon sån ett framsteg som vi har ju kommit på. Men du ska vara säker på att de får ju det när de återinsjuknar då. Så att jag tycker det är en väldigt, väldigt bra fråga. Så att vi passar ju väldigt bra på de här patienterna och följer dem noga och har ju låg tröskel för att sätta in till exempel revlimid och kortison om det sa att det skulle bli lite återfall i sjukdomen. Och då kanske vid en lägre nivå än vi hade gjort annars. Mm. Så har jag gjort med några patienter att jag inte väntat till ett riktigt återfall. Utan har jag sett att det har liksom rört på sig i M-komponenten så har vi gått in med det då. Och lyckats pressa tillbaka sjukdomen. Mm. Och vad har allogen stamcellstransplantation för plats i behandlingen av sjukdomen? Ja, det är också en sån sak som jag inte hann prata om, men det är ju, det kom ju precis nu nya europeiska riktlinjer som skriver att de tycker att det är fortfarande förbundet med så mycket stora risker att egentligen ska det göras fortsatt i studierform, för man har egentligen inte kunnat avgöra helt om hur bra det är. Det är ju risk att man genom själva proceduren kan dö kanske upp till 10-13%. Och det är kanske för mycket när det finns mycket annan bra behandling nu.
Det finns några fall där man ska överväga det. Och det är ju om man har en ultrahög risk. Det vill säga kanske man har tre farliga kromosomabrasioner. Man är väldigt ung och motiverad. Men nu kommer det så mycket bra immunterapi också. Så att det är lite svårt att veta. För de studierna är inte gjorda som har precis jämfört det. Så där, jag tror nog att många av mina kollegor skulle säga att ja, men de kanske lyckligt väl skulle fått CAR-T-cell. Eller något annat spännande nytt nu. Vi har ju startat studier med bispecifika antikroppar och ser väldigt bra resultat med dem. Då är det så att det finns antikroppar då som är kopplade så att den kopplar sig direkt till en immuncell, en T-lymfocyt och till myelomcellen. Och så kopplas de ihop och så T-lymfocyten har ihjäl immuncellen. Det ser vi väldigt bra resultat och rätt så lite, alltså mindre biverkningar än vi hade trott faktiskt. Så att det här är något, vi har bara sett början på immunterapi. Men han tyvärr inte pratat så mycket om det. Ja, det kommer, det är mycket frågor här, det fortsätter och kommer in lite. Men det är någon som frågar också, varför biter vaccinationer man får som standard efter stamcellstransplantation men inte mot corona? Jag hänger på. Kan man få extra skydd mot covid genom antikroppar som man får från andra via blodgivare? Via blodgivare? Du menar man får alltså typ Kiovig eller så IVIG-behandling? Ja, det vet jag inte. Det gäller ju då att de är vaccinerade, de som har donerat då. Ja, eller hur? Jag passar på att säga det att jag har fått vaccin och jag gav blod senast. Men jag vet inte om det blev något extra. Men det är en ganska liten del tror jag, så att jag tror inte att det utgör någon stor hjälp. Det har ju gjort studier på antikroppsbehandling, alltså covid-antikroppar också, som har varit alltså förvånansvärt dåliga. Så jag är inte så, jag tror tyvärr inte att det har varit så bra än så länge och har inte visat sig. Men när det gäller det här med varför biter vaccinationer som man får efter stamcellstransplantation men inte covid, jag tror faktiskt inte det är riktigt så. Utan jag tror att de som har ett dåligt svar på covid-antikropp, de har nog det på, även på dem efter stamcellstransplantation tyvärr. Så det är nog tyvärr så, det har vi vetat om länge, att det är vissa som har behållit sina antikroppar genom stamcellstransplantationen och vissa har de nästan försvunnit och vissa får ett dåligt svar efter, och det där är inte tillräckligt undersökt. Vi har en doktorand hos oss som håller på att undersöka detta faktiskt i en studie. Ja. Scrolla igenom lite här. Jag vet inte om Liselott hade någon ytterligare, något mer eller någon annan. Men jag kan väl bara säga det att det har kommit väldigt, väldigt positiva reaktioner och väldigt mycket positiv feedback, Cecilia, om att det är den bästa föreläsningen de någonsin har hört och så. Så att du ska verkligen ta åt dig att det har varit en enormt bra föreläsning på en jättebra nivå du har. Ja. Ja, tack så mycket. Lyckats, ja, med. Så. Och jag tänker lite grann så här också, att om det är så att ni har några mer frågor och så går det ju, precis som Cecilia sa, så kommer vi att ha en föreläsning nästa vecka också. Då är det här ett som kommer att prata lite mer om de här nya behandlingarna som CAR-T och bispecifika antikroppar och så vidare. Så att, men alltså jag tycker verkligen att det har varit en jättebra föreläsning, Cecilia, och vill tacka dig enormt mycket för det. Ja, det du har lyckats, tycker jag, förklara det här väldigt, väldigt svåra på ett begripligt sätt som jag tror väldigt många uppskattat jättemycket.